Kåken på. This is kåken på? Yeah. Is you have the key in? Okay, 3, 2, 1, go. Everything check? No. Nothing is working. You maybe press a little bit benzene to the motor, yes? No. We got neutral, yes, in the växeln. You can see in the end here, neutral. Aha, wait. Maybe this one. Idiot. Good. Let's look if it can. No. It's good. It's cold. We need the tomgång och all lite, vet. You see, this motor is very angry. Okay? Hello? Little fun, yes? Haha. I think this is sound very high. Not normal. Nej! Let's put on blinkers, yes. Hello, blinkers. Is this helljus? Put on helljus. Hello? Good helljus, yes. This is heavy. Let's try the brake. Try the brake. Hello? Very good brake. Start! Let's put it on the normalness now. We wait it a bit. You want to touch? You see if it's warm? Now. Beep, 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 beep. You backing off yet? Hello? Driving motorcycle in winter. Haha, kappa. Oj, kärringstopp. Nej. Jo. Det är det att kopplingen funkar inte. Ja, det är ju lite tragiskt då. Lite tragiskt. Ja, lyset är fortfarande på. You know, The brake is kaputt. koppling, någår, shit quality, riskokare. Du vet att du bränner Chewbacca där, vet du, med motorn där. Vibrating, yes. Aha. Det här är bara vibration, yes. Jag ska egentligen behövt laga kopplingen här. I can drive.
och så drar den upp det. Stanna där. Jag får kopplingen i pipe. Putta på. Ja. Får du putta på alltså? Ja, visst. Ja, good. Now you're rep to deck. Håll i neutral lite va, så kör jag här. Är du beredd? Nu kör vi. Sväng då. Aj. I putta på, yes. Varför ryker det där? Det bränner bensin. Ja. Tråkig utveckling. Jag går in då. Ja. Tack för tippen. Puss puss. Ja.